frågar dig den här kvällen, har du tagit emot Jesus Kristus som din Herre och Frälsare? امشب از شما سوال میکنیم پسر خداوند، آیا عیسی مسیح رو به عنوان خداوند و ناجی خودت به تمامی دل، به تمامی فکر و جان خودت اعتراف میکنی؟ آمین. Är det din längtan att lämna det gamla livet bakom dig och följa Jesus Kristus som hans lärjunge resten av ditt liv? آیا این شوق اشتیاق خودته که زندگی گذشتت، نام گذشتت، همه چیز گذشتت رو به دور بندازی و به پشت و پیرو عیسی خداوند بشی؟ Amen. Är det din önskan att lämna ditt gamla namn bakom dig och få ett nytt liv genom och ett nytt namn genom den helige Ande? Aja, i khaste khodete ke nam gozashte to ke esarati az zendegi gozashtat bud ro dur bendazi va dar masih nami taze daryaft koni. Amen. På din egen bekännelse om tron på Jesus Kristus som din Herre och Frälsare. Pas be dalil e'tiraf nikuye shoma dar badan Masih Khodavand. Så döper vi dig i kväll. Emshab ba shoma ro ta'mid midim. In i din nya identitet i Jesus Kristus. Dar hoviyat taze to dar Masih Khodavand. I Faderns. Dar nam Peder. Sonens. Pesar. Den helige Andes namn. Va Ruh-e Quddus Khodavand. Amen. Amen.